Vi ska fördjupa oss lite i linoljefärg. Och utan att bli alltför tekniska ska vi titta närmare på dess beståndsdelar. Linoljefärg består ju på enklaste vis av kokt linolja och pigment som rivits samman till en färg. Och att använda linolja som bindemedel till färg, det kommer på redan under medeltiden. Och denna färgtyp användes frekvent fram till cirka 1950-talet. Och det kan också nämnas att fram till ungefär 40-talet så var målaryrket ett högstatusyrke. När det gäller just linolja så finns det en viss begreppsförvirring. Är det att det finns både kallpressad och varmpressad olja? Och som om detta inte är nog så kan den här oljan vara både rå och kokt. Vi ska på enklaste vis försöka börja med att reda ut detta. Linoljan tillverkar man genom att pressa linfrön i en pressmaskin. Linfröna som fylls på i en behållare matas via en pressskruv fram till en pressnippel. När fröna pressas samman avges oljan. Kvar blir skalen som pressas ut till ett granulat som till exempel kan användas som djurfoder. Nu har vi gjort kallpressad linolja. Tillsätts värme, som alltså hettar upp fröna, så blir även oljan varm, alltså varmpressad. De båda typerna av olja, den kallpressade och den varmpressade, är bägge råa. Men den kallpressade oljan håller högre kvalitet eftersom den är renare, medan det i den varmpressade oljan, som är mörkare än den kallpressade, har frigjorts mer smutsämnen från fröna. Alltså, ju ljusare oljan är, desto renare är den. Bägge oljetyperna, alltså den kallpressade och den varmpressade oljan, kan sedan kokas. Och för att göra kokt linolja så upphettas den rå linoljan under kontrollerade former till cirka 200 grader. Därigenom förändras även molekylstrukturen i det att molekylerna blir större. Och därmed så minskar också inträngningsförmågan något. Ett litet exempel. På ett akvarellpapper med ganska grov gräng är uppstruket kokt och rå linolja. Och som jämförande aha-upplevelse även ett prov med latexfärg. Vänder man på pappret så ser man tydligt att den rå linoljan trängt helt igenom. Den kokta oljan har också trängt igenom men inte lika mycket. Och latexfärgen, den har helt stannat på framsidan. Detta visar att den rå linoljan har högre inträngningsförmåga och därmed lämpar sig bättre för till exempelvis impregnering. Den kokta linoljan bildar vid torkning ett tunt skinn. Och det är tack vare de förstorade molekylerna. Det här skinnet bildas inte av rå linolja. Och tillsätter vi pigment till den kokta linoljan så får vi kort och gott linoljefärg. Torkning av linolja sker genom oxidation. Alltså att linoljan reagerar med syret. Och alltså inte genom att, i likhet med andra färgtyper, lösningsmedel av något slag dunstar. När man tillverkar linoljefärg är det viktigt att pigmenten noga rivs samman med oljan till en pasta. Och den här pastan, den spär man sedan ut med ytterligare kokt linolja. Förr i tiden gjordes detta med hjälp av en löpare, alltså en konformad sten som var platt i botten och en flat stenhäll, eller en färgsten som de också kallades. Pigmenten köptes nämligen i hela stycken och fick pulveriseras för hand. Under slutet av 1800-talet började fabriker tillverka färdig pulveriserat pigment och det blev lite enklare att tillverka linoljefärgen. Nu för tiden rivs linoljefärgen samman i valsverk. Och det är lättare att kontrollera och justera kvaliteten.
För det är nämligen fortfarande ett hantverk att tillverka linoljefärg. Till exempel så kräver olika pigment olika mängd olja för att få rätt styrka och lyster. Pigment är spännande och det är en hel vetenskap i sig. Och varje pigment har sin egen historia. Pigmenten är kemiskt sett uppdelade i två grupper. Oorganiska pigment och organiska pigment. De enklaste pigmenten, som också är oorganiska, utgörs till exempel av jordarter som kan användas råa eller brännas för att förändra pigmentets kulör. Ni känner säkert igen pigmenten guldockra och bränd umbra. Ett par organiska pigment är till exempel krapplack och karminrött som tillverkas av växt- eller djurdelar. Ett annat organiskt pigment är till exempelvis kimrök, det svarta pigmentet. Och vad består det av? Jo, det är sot. Och varför inte googla lite på pigment? Två spännande pigment att undersöka är till exempel caput mortuum och lapis lazuli. Eller varför inte de gamla ruggiga pigmenten blyvitt och cinnober? Det ska nämnas att olika pigmenttyper kan påverka linoljefärgens torktid. Till exempel så torkar pigmentet bränd umbra väldigt snabbt. Snabbare än titanvitt. Mer om målning med linoljefärg kan ni se i Blekinge museums serie om fönsterrenovering, del 7. Linoljefärg åldras genom att bindemedlet i färgen, alltså linoljan, sakta bryts ner av solens UV-strålar. Ett bra sätt att testa om det snart är dags att måla om är att dra med ett finger på färgen. Smetar det då så börjar ommålning närma sig. Eller rättare sagt omoljning. För det är nämligen så att om bara bindemedlet har slitits så räcker det med att påföra nytt bindemedel i form av ny kokt linolja. Och så här kan man göra ett par gånger innan det verkligen är dags för ommålning. Och det säger ju sig själv att om man börjar tänka ekonomi så är ju det här ett väldigt billigt sätt att underhålla sina snickerier. Puffa oljan med en pensel eller trasa och var noga med att torka upp överskottsoljan. Observera att trasor indränkta i linolja kan själva tända. Så var noga med att dränka dessa i vatten innan de kastas. Eller förvara dem i en plåtlåda med tättslutande lock. Har till exempel fönster ommålats flera gånger och är täckta med tjock färg, finns det en stor risk att den gamla färgen krackelerar. I sådana fall finns inte så mycket att göra än att skrapa av färgen. Och det är därför viktigt att man sköter det normala underhållet, så sparar man på sikt massor av tid och pengar.